Jaha, kära skara, välkomna hit till Öresundshuset. Och den här timmen som vi ska prata om Sydsveriges möjligheter kring sysselsättning och tillväxt. Med underrubriken, hur ska vi klara av den demografiska utmaningen och koppling till då folkhälsa, arbetsmarknad, sysselsättning och integration. Jag som står här nu och som ska moderera det här samtalet, jag heter Mikael Stamming och jobbar i Region Skåne som utvecklingsdirektör. Men för att vi ska få en bra start med kunskapen så tänkte vi oss att börja med en liten summering hur läget är. Och då har vi Mattias Wahlsten från Arbetsförmedlingen. Han är chef för enheten för integration och etablering. Så varsågod, du får börja med lite kunskap till oss alla. Ja. Och då ska vi se om tekniken fungerar också. Jag hoppas att det hörs. Jag tänkte ge en liten översiktlig bild lite utifrån den demografiska utvecklingen. Men låt mig börja med att konstatera att den demografiska utvecklingen som vi ser idag kommer vi inte klara utan att vi har en invandring till Sverige. Det är därför oerhört viktigt att vi också jobbar med att få till en väl fungerande integration. Det är en av de största liksom nyckelkomponenterna för att vi ska lyckas inför den utmaning vi står inför. Men jag tror också att det är viktigt att säga att det finns också andra delar som vi måste jobba med utöver integrationen. Det finns ganska lite i integrationssammanhanget som är specifikt. Och en av de delarna är den stora utbildningsfrågan. Utbildningsväsendets del i arbetsmarknadens roll är av stor betydelse. Och inte minst när vi tittar på våra ungdomar och vikten att vi har en avslutad gymnasieutbildning. Det är också något som jag tror att vi kommer komma in på här lite senare. Men man kan väl säga att det största och viktigaste är att vi har ett nettotillskott av invandring. Och att vi vet att det också i många regioner i Sverige så är liksom invandringstillskottet det som gör att man på något sätt kan klara sin befolkningstillväxt. Och jag tänkte visa den första bilden som just har här med befolkningen i arbetsför ålder. För vi kan se att under de kommande 10 åren så riskerar befolkningen i arbetsför ålder att minska i ganska så bra takt. Dock i lite långsammare takt än vad vi trodde tidigare. Och hela den här liksom relationen har med invandringen att göra. Och man kan också säga att befolkningstillväxten i arbetsför ålder sätter ramarna för hela sysselsättningen, det sätter ramarna för hela tillväxten, det sätter ramarna egentligen för hela samhällsutvecklingen. Och att ett av de viktigaste förutsättningarna för att kunna jobba just med tillväxtfrågor är att vi har en successiv ökning av andelen i arbetsför ålder. Och ser vi till de som nu idag befinner sig i åldersspannen 16-64 år så ser vi att vi har en negativ utveckling. Och den negativa utvecklingen har vi haft sedan 2008. Och enligt de prognoserna som vi gör på Arbetsförmedlingen så tror vi att den här utvecklingen kommer att hålla i sig fram till 2021. Och för att kunna kompensera för den här negativa utvecklingen så behöver vi därför ha ett ganska så stort tillskott av personer som kommer till Sverige. För vi kommer inte kunna klara av att föda så många barn av inrikesfödda. Så därför är det viktigt att ta med sig i bakhuvudet. Tittar vi också på arbetskraftsdeltagande, det vill säga hur många av de personer som lever och verkar i Sverige som antingen arbetar eller i alla fall vill arbeta och därmed ingår i arbetskraften, så kan vi säga att nettoinvandringen tog ett kliv uppåt från och med år 2006, så har nettoinvandringen haft den största betydelsen i just arbetskraftsdeltagandet. Vi kan också se att från 2006 till 2014 så har andelen utrikesfödda ökat med 300% av de som ingår i arbetskraftsdeltagarna. Och att den här ökningen har gett en allt större utväxling av de utrikesfödda. Där har arbetskraftsdeltagandet ökat från 71,9% till 75,8%. Och vi kan också se att sedan 2008 så har hela ökningen av arbetskraften, även den utgjorts av personer som har kommit till Sverige. Det är också intressant att titta på andelen som också sedan är sysselsatta. För den här biten har, och här ska man väl vara säga att vi skiljer oss som land från många andra länder, att vi har en väldigt hög sysselsättningsgrad i Sverige. Inte minst har vi en väldigt hög sysselsättningsgrad bland kvinnor om vi jämför oss med andra länder. Det räcker att vi bara går till Tyskland eller Italien. Och det är en viktig liksom parameter att ha med sig när vi gör olika typer av internationella jämförelser.
Men man kan säga att befolkningsökningen för utrikesfödda har bidragit till att sysselsättningen för den här gruppen har ökat med 240 000 personer. Vi ser också att sysselsättningsgraden har ökat bland de utrikesfödda från 61,6% till 64%. Men det är också viktigt att ha med sig att vi fortfarande har väldigt stora skillnader mellan kvinnor och män, och inte minst bland utrikesfödda kvinnor och inrikesfödda kvinnor. Där har vi enormt stora skillnader, både i faktiska tal men också i den utveckling som vi ser. Och lite slarvigt kan man väl säga att hela arbetskraftspotentialen utgörs egentligen av utrikesfödda kvinnor. För vi har ganska så stora kompetensförsörjningsbehov och stora kommande rekryteringsproblem. Och därför tror jag också att det är viktigt att vi vågar se den potential som i det här fallet utrikesfödda kvinnor har. Det handlar bland annat om att vi också måste se lite bortom från de här gängse yrkesrollerna, gängse yrkeskraven som vi har när personer kommer till Sverige. Vi är ganska dåliga på att översätta den kompetens och erfarenhet som personer har med sig till en svensk kontext. Jag tror att vi måste se lite mer bortom, alltså bortanför formell kompetens och formell erfarenhet, och se mer på färdigheter och egenskaper och hitta system för hur vi kan översätta det till de typer av yrken som vi har i Sverige. För att annars så riskerar vi att bygga murar som stänger ute personer från svensk arbetsmarknad. Tittar vi lite bara på arbetslösa och arbetslösheten bland utrikesfödda i förhållande till hela arbetskraften, så har ju den ökat ganska så kraftigt. Och det är ju, ska vi ju se i ljuset av att vi har haft ett stort antal personer som har kommit till Sverige, och de omfattas då av vår arbetslöshetsstatistik. Och det tar naturligtvis lite tid innan personer kommer i arbete. Man kan säga att de som framförallt utmärker sig i den här gruppen är de personer som har högst förgymnasial utbildning. Och det kanske är den största, viktigaste parametern som vi måste jobba med om vi talar om en integrationsutmaning i stort. För det är så att nästan hälften av samtliga utrikesfödda som har högst förgymnasial utbildning och som invandrade till Sverige i början av 90-talet är fortfarande inte i arbete, eller var fortfarande inte i arbete år 2012 när man gjorde en undersökning. Och det var lite det som jag inledde med att prata om, att den här utbildningsfrågan är oerhört viktig. Den är väldigt viktig för personer som inte har en utbildning, men den är också väldigt viktig för personer som kommer hit med en utbildning, för att kunna använda den utbildningen som man kommer i rätt jobb och inte bara kommer i ett jobb. Därför behöver hela utbildningsväsendet anpassa sig efter den demografiska utveckling som vi har. Jag tänkte avslutningsvis bara prata lite om något som heter försörjningsbörda. Och försörjningsbörda är väl ett kanske lite tråkigt begrepp, men man kan väl lite enkelt förklara det med att det är alltså hur många personer som någon som arbetar som man måste försörja utöver sig själv. Och 2014 så låg den här försörjningsbördan på 2,5, vilket innebär att man utöver att försörja sig själv också måste försörja mellan en till två personer till. Den här försörjningsbördan tror vi successivt kommer att öka till 2035, då den kommer vara uppe i nästan 3. Och det här sätter ganska så snäva ramar för tillväxten. Det ger ganska lite utrymme till innovation, det ger lite utrymme till att ha en bra genomströmning. Och här kan man säga att ett fortsatt tillskott av utrikesfödda till arbetsmarknaden och den nettoinvandring vi har är egentligen det enda ljuset vi ser i tunneln just nu för att kunna lindra effekterna av den här försörjningsbördan. Jag tror att det är så att mellan 2015 till 2030 så kommer antalet personer över 80 år att öka med 300 000 av den inrikesfödda befolkningen. Och utifrån det här så har vi på Arbetsförmedlingen skattat behovet av nettoinvandring, och vi har skattat det i två nivåer. Tittar vi på den lägre så tror vi att vi kommer behöva ha en nettoinvandring på ungefär 44 000 personer i arbetsför ålder. Och tar vi den högre skalan så kommer vi behöva ha en nettoinvandring på 64 000 personer i arbetsför ålder per år. Och det innebär då att vi behöver ha fler personer som kommer, för att alla är inte i arbetsför ålder. Vissa personer är också äldre och äldre barn. Så vi pratar att vi behöver ha en invandring på 60 till kanske 100 000 personer per år som kommer till Sverige för att klara den försörjningsbördan vi har. Men det innebär inte bara att vi bara kan säga att vi måste ta emot personer. Vi måste ju också ha system för att ta emot personer. Vi måste ha system där vi ger människor förutsättningar. Och vi måste också jobba med arbetsgivare för att se den potentialen. Jag skulle säga att om man summerar det i 5 stycken utmaningar, så kan man säga att tillskottet av arbetskraft genom nettoinvandring för att öka sysselsättning är det primära.
Det andra handlar om en väl fungerande integration, och den tror jag inte vi har utrymme för att läsa ut helt ut idag. Den tredje är arbetskraftens utbildning. Och både utbildning i termer av längd, men också vilken inriktning den har, men också hur utbildningsväsendet är dimensionerat. Idag har vi ganska så höga trösklar för någon som har en utländsk examen att komma in på ett svenskt universitet och högskola, att få den validerad. Det måste vi jobba ganska mycket med. Vi måste också höja sysselsättningen inom den inrikesfödda befolkningen. Även den måste vi jobba med. Sen har vi också en ganska så stor regional problematik. Regionala skillnader som begränsar tillskottet av arbetskraft. Det är så att i fler än 2 av 3 kommuner så riskerar arbetskraftstillgången att minska. Det vill säga att den potential vi ser är klustrade till ett fåtal områden i Sverige. Och de 5 utmaningarna måste vi jobba med parallellt. Jag tänkte att jag slutar där för nu. Tack för det, Mattias. Jag har en fråga bara till du sa. När du pratar om försörjningsbörda, så pratar du om genomströmning också. Vad menar du med genomströmning? Jag tror att jag i det sammanhanget pratade om hur många personer som måste komma till Sverige. Jag måste gå tillbaka och kolla mina papper. Det är så många begrepp ibland. Det var på jo, nej, sista. Vi skulle gå från 2,5 till 3 i försörjningsbörda. Ja, men precis. Nej, jag använde begreppet att det enda som kan lindra den här försörjningsbördan är alltså genomströmningen av vår nettoinvandring, helt enkelt. Så det är det enda ljuset i tunneln vi kan se, att för att kunna liksom fortsätta, att antingen helst vill vi ju liksom sänka försörjningsbördan, men för att åtminstone behålla försörjningsbördan på den nivå vi har idag, så måste vi, så det här är det enda ljuset vi kan se, att lindra den genom att vi har en genomströmning av personer som kommer. Tack för det. Mattias, du får stå kvar. Och nu kommer vi till Milad Mohammadi som ska upp på scenen. Och när du går upp så ska jag berätta att du är jurist, du är statsvetare. Sen står det också, när man googlar på det, att du är omskakare. Och det vet jag inte riktigt vad det är, men det låter spännande. Och så har du grundat en högstadie som är bäst i Sverige när det gäller att vara i ett miljonprogramsområde. Hoppas det i alla fall. Det står så när man googlar. Vad är dina reflektioner, dina erfarenheter och tankar? Först och främst så vill jag tacka förtroende. Det är att stå här, och det är så kul att så många har kommit. Jag heter Milad Mohammadi, jag är 26 år gammal. Jag är grundare och rektor för Järvaskolan som startar i höst i Järvaområdet i Stockholm. Min reflektion på de här frågorna är att jag vill prata om den grundläggande inställningen vi har rörande människor som kommer hit från andra länder, människor som har en annan bakgrund, andra egenskaper, andra kön, identiteter, funktioner, läggningar och så vidare och så vidare. Att vi måste börja se människor som en möjlighet och potential och inte som en börda och ett problem. Och det är den inställningen som jag tror måste vara grundläggande, att vi måste bygga upp ett land där vi inte bara ska integrera människor i arbetsmarknaden eller assimilera dem in i Sverige, utan vi ska bygga upp ett inkluderande samhälle där alla människor får göra sin röst hörd, får tillgodose sin potential. Och ett begrepp som jag vill förmedla till alla er som har kommit hit är att inte använda orden integration, assimilering, inte ens inkludering, utan ordet samexistens. Vi ska bygga upp ett samhälle där vi kan existera tillsammans, där alla människors potential, alla människors kompetens, drömmar, passioner kan tillgodoses på olika sätt. Vi har gjort det i en konkret form. Det här är min dröm, Järvaskolan. Vi har sagt så här, att Sveriges största möjligheter, det är de som bor i det vi kallar för miljonprogramsområden och förortsområden i Sverige. Det är ungefär 5-6% av Sveriges befolkning, och en stor del av de här människorna är födda utomlands eller har föräldrar som är födda utomlands. Vi kallar dem med utländsk bakgrund, om man får kategorisera människor. Vi kommer starta en skola i de här områdena som är mycket mer än bara en vanlig skola, som är en modell för arbetsmarknad, samexistens, inkludering i olika former. Och varför just en skola? Jag tror att utbildningssystemet och skolsystemet är den viktigaste beståndsdelen för att få människor att växa, känna sig stärkta, bli en del av samhället och bidra på olika sätt. Så vi har gjort det i form av en högstadieskola, där vår skola är mycket mer än bara en vanlig skola. Det är en
utökad version av en vanlig skola där vi har förmiddagsverksamhet, skolverksamhet, eftermiddagsverksamhet och kvällsverksamhet. Där vi har ämnesövergripande undervisning, där vi inkluderar olika ämnen och samarbetar med arbetslivet, näringslivet. Vi samarbetar med stora bolag, stora företag, myndigheter, kommuner, ideella organisationer, aktivister, entreprenörer, forskare av olika former. Så att alla barnen, ungefär... Vi tar in ungefär 120 elever nu i höst 18 augusti och ungefär 99% av dem kommer från ett annat land eller har föräldrar som kommer från ett annat land. Och vi vill påstå att det här är Sveriges största möjligheter. Och vad vi gör med de här ungdomarna, att vi kommer jobba jättemycket med deras självkänsla och självförtroende, att de har en känsla av berättigande och värdighet i det svenska samhället. Att det här landet tillhör också dem. Att de är inte personer som är utstötta, kommer utifrån. Utan det här landets möjligheter och erbjudanden och förutsättningar tillhör också de här personerna. Vi driver läxhjälpsverksamhet varje dag för att de här barnen har inte föräldrar som har kapaciteten till att hjälpa till med läxhjälp. För att antingen jobbar de 12-16 timmar om dagen eller så har de inga jobb. De kan inte lära sig det svenska språket eller prata svensk politik eller Almedalsveckan vid matbordet. Så därför vill vi satsa mycket på läxhjälpsverksamhet. Vi har avancerade kurser i form av... klubbar, program, projekt där vi samarbetar med olika aktörer ute i samhället så att de här barnen och eleverna får en förankring över arbetsmarknaden, får träffa förebilder som er, får träffa yrkesverksamma i olika former för att blomstra och flyga på moln så mycket som möjligt. Ämnesövergripande undervisningen handlar om att vi vill utmana den svenska skolpolitiken och skolstrukturen i formen av att jag tror vi måste anpassa skolan till verkligheten mycket mer. Alltså i form av hur arbetar man? Vad finns det för företag? Vad finns det för organisationer? Hur kan jag förverkliga mina drömmar? Och drömmar är någonting vi jobbar stenhårt med för de här ungdomarna. Där de kommer jobba med en drömkarta. Och den drömkartan ska utspela sig så här, vad vill jag bli? Vad vill jag göra? Och nästa steg är så skapa en plan, en konkret plan för att nå det. Okej, vilka betyg behöver jag? Vilken högskoleutbildning behöver jag? Vilken akademisk bakgrund behöver jag? Varför behöver jag läsa den här svåra matteboken under nästa mattelektion till exempel? Andra saker som vi gör, som vi har gjort för att bygga förtroende i Järvaområdet i Stockholm, alltså Husby, Kista, Tensta, Rinkeby, Akalla, Hjulsta, är att jag har gjort hembesök till alla våra 120 blivande elever. Det har gått hem till familjen, träffat familjerna, ställt de kraven jag vill ställa, men också fråga dem, vad vill ni? Vad är viktigt för er? Vad är era drömmar? Och på så sätt bygga en relation och en brygga som inte har funnits tidigare. Så att vi inte är en auktoritär myndighet, skolinstitution som vill bara finns där. Utan vi vill verkligen göra det här tillsammans med dem. Vi har fyra starka värderingar som jag tror att hela det svenska samhället bör ha inom de här frågorna vi kommer prata om idag. Och den första värderingen är stark gemenskap som ger mod. Det är att vi vill bygga upp en familjär känsla av att alla vi i skolan men också i det här landet, vi är en familj. Vi tar hand om varandra, vi kämpar tillsammans, vi lämnar ingen utanför, vi håller varandra hårt hand i hand. Vi värderar solidaritet och medmänsklighet mer än någonting annat. Andra värderingen är höga förväntningar och tydliga krav. Vi ställer förväntningar på våra elever och våra familjer som vi samarbetar med. Men för att ställa förväntningar på människor och krav, då måste vi först leva som vi lär. Och så som Gandhi uttrycker det, vara den förändringen vi vill se i världen. Vi måste också ha höga förväntningar på oss själva som ledare. Och vad vi menar med det är att det borde vara en mänsklig rättighet över att förvänta sig någonting bra av människor. Många barn och ungdomar som kommer hit från andra platser eller har föräldrar som kommer hit från andra platser, de har inte de förväntningarna på sig själva och samhället har inte det heller mot dem. Över att jag är värd någonting, mina drömmar kan bidra, jag kan göra någonting stort i det här landet. Höga förväntningar. Tredje värderingen är stark samverkan med samhälle och arbetsliv. Vi anser att utbildningssystemet bör samarbeta mycket mer med det övriga samhället. Alla sektorer, alla branscher, oavsett om det är forskning, politiken, entreprenörskap, företag, aktivister, kreatörer, konstnärer och så vidare och så vidare. Så hela vår skola är baserad på att vi ska samarbeta med det övriga samhället.
för att de här människorna ska få ta del av allting som erbjuds. För de har inte det sociala eller kulturella kapitalet för att få de här intrycken och den här inspirationen. Fjärde värderingen är personlig utveckling. Vi jobbar stenhårt med att satsa på självförtroende, självkänsla, känsla av värdighet, berättigande, självinsikt, självrannsakan. Vi anser att alla barn och ungdomar, inte bara de som är utsatta på olika sätt och minoriteter, bör få chansen att jobba med sig själva för att de ska känna den värdigheten. För du kan erbjuda människor hur mycket som helst, men om de inte känner värdigheten av att det här förtjänar jag, det här är en del av mig, det här landet förtjänar jag, då kommer människor ändå inte jobba i den fulla potentialen som de bör göra. Och det här är vår dröm, det här har vi kämpat för i 3 år och vi startar Järvaskolan nu 18 augusti om ungefär en månad. Och vi har blivit den mest populära skolan i Järvaområdet. Vi är en icke-vinstdrivande stiftelse där vi återinvesterar alla pengar. Och vi är inte här för att konkurrera med andra skolor, utan vi vill bygga en modell för hur en skola bör vara. Och speciellt i synnerhet en skola i ett socioekonomiskt drabbat område. Och vi tror på de här människorna. Det är den grundläggande förutsättningen vi måste ha. Att alla människor som kommer hit från andra platser eller som blir diskriminerade, utsatta, bortglömda, nedstampade, de måste vi tro på att de kan förändra hela den här världen. Så vi kommer skapa en magisk känsla i de här områdena. Och jag som rektor har det yttersta ansvaret för att förverkliga det här. Och jag tror att den här modellen kan förändra synen på människor, men också skolsystemet, arbetsmarknadspolitiken och strukturen vi har i det svenska samhället. Vad trevligt att höra. Jag som har bott i... Jag har bott i Kista i 6 år, så jag ser fram emot det här. Men jag vill bara ställa dig en fråga innan du får vila dig lite. Det här med ordet integration, det ville du inte ha. Du ville att vi skulle använda ordet samexistens. Vad är det i ordet integration som du tycker är nego? Det är en jätteintressant fråga. Först och främst kan vi börja med att integration har ordet inte i sig. Så bara där, i den lexikala benämningen, så borde vi använda ett annat ord. Men vad jag menar är helt enkelt att vi måste ha ett globalt perspektiv på Sverige. Som Google säger, man måste agera lokalt, man måste alltid tänka globalt. Att allting vi gör i våra verksamheter, företag, kommuner, myndigheter, oavsett vad vi gör, vi måste ha ett globalt perspektiv. Alltså vi måste ha ett världsmedborgarperspektiv, att vi alla som befinner oss i det här landet, vi är en del av världen och vi ska bygga upp ett land som är baserat på världen. Och samexistensordet handlar mycket mer om att alla människor ska få lika maktställning, inflytande, oberoende av var de kommer ifrån. Och vi ska inte ha en regerande norm förutom demokratiska sanna värderingar. Utan den normen vi ska ha ska vara präglad av alla normer som alla olikheter har. Att våra olikheter är våra största möjligheter. Så samexistens för mig är ett mycket mer avancerat och nuvarande aktuellt ord som vissa andra länder, till exempel Kanada, använder när de för sin politik. Integration handlar mycket mer om att integrera en människa i en regerande norm. Och det är klart att människor ska lära sig vissa saker, men just ordet blir så fylligt i den där riktningen att människor ska ta bort sin gamla sida för att passa in den i det nya. Men samexistens så handlar det om att vi bevarar det goda gamla tillsammans med det nya och bygger upp någonting gemensamt. Tack för det. Och nu ska vi ta upp 2 stycken politiker. Välkommen upp Kristina Mattisson, Region Blekinge, socialdemokrat. Tackar. Det är du det. Ja, det gör det. Och sen så har vi Malin Wengholm, moderat i Region Jönköpings län. Och nu ska ni 2 få reflektera över vad ni har hört och hur ni ser på de här frågorna som är så oerhört viktiga. Även om du pratar om det regionala och det lokala och det globala, så har vi ju en regional kontext också som vi försöker fånga in här i det här huset. Så vill du börja? Ja, det kan jag. Tack så jättemycket också för att jag får möjligheten att vara med på det här seminariet som då ska handla om Sveriges möjligheter kring sysselsättning och tillväxt. Jag måste säga att jag blev väldigt inspirerad att jag har varit lyssna på dig, Milad, när du pratar om egentligen det som kanske är avgörande för en regions tillväxt, nämligen människor.
All utveckling handlar faktiskt och drivs av människor. Och vår förmåga att attrahera människor att finnas i våra regioner är egentligen en överlevnadsfråga. Det finns ett antal andra faktorer som spelar naturligtvis in också. Det är kunskapsnivå naturligtvis, det är bostäder, tillgång till bostäder. Det handlar om tillgänglighet, det är kanske också ett av de viktigaste, nämligen hur möter vi varandra. Det handlar om infrastrukturfrågor. Så jag tycker att det du beskriver, om vi ska se ut sydsvensk perspektiv, för det är ändå det vi ska ha här, så kan jag säga att Sydsverige har väl aldrig haft större möjlighet egentligen till utveckling än just nu. Vi har en stark befolkningstillväxt egentligen i hela regionen. För det har inte varit så hela tiden. Tittar vi på Skåne så har vi haft en stark tillväxt under egentligen 30-40 år. Medan jag som kommer från Blekinge har haft en ganska jämn befolkningsutveckling. Så att säga, den har varit ganska stagnation. Nu för första gången så ökar vi rejält i befolkning. Det ser jag som en oerhörd möjlighet och en stor potential för både Blekinge men också hela Sydsverige. Men det handlar om hur tar vi tillvara på den kompetensen som finns både hos de nyanlända men också hos de människor som finns i vår sydsvenska region som också inte finns med på arbetsmarknaden idag. Helt eller delvis inte. Det handlar om att egentligen få med, ta vara på alla människors kompetens och potential. Då är det inte bara de som är nyanlända. Det handlar om de med lägre utbildning. Det handlar om kvinnors sysselsättningsgrad. Det handlar om utrikesfödda naturligtvis. Men det handlar om funktionsnedsatta och så vidare och så vidare. Det här finns det hur mycket, med mycket statistik på som helst. Och här har vi utmaningar i Sydsverige. Men med en inflyttning och en växande befolkning så skapar stora förutsättningar och möjligheter för att vi ska kunna stärka Sydsveriges ställning och tillväxt. Men det handlar också om att vi knyter ihop Sydsverige. Sydsverige ser väldigt olika ut. Vi har kommuner som tappar befolkning även när man har en invandring. Men samtidigt som vi har kommuner som växer jättesnabbt. Så att hur skapar vi en regionförstoring genom en utbyggd kommunikation med kollektivtrafik och bättre kommunikationer med tåg och så vidare. Så att vi har möjligheter, det är stora inomregionala skillnader, men vår tycker jag uppgift är att hur knyter vi samman Sydsverige med de möjligheter vi har med den starka befolkningsutvecklingen som faktiskt nu är. Jag kan bara ta som exempel i Blekinge. Vi pratar om det här med kompetensförsörjningen, det är ju den avgörande frågan också för våra företag. Idag finns det, utav de 2200 nyanlända, exempelvis över 660 stycken med högskoleutbildning. Det är läkare och det är ingenjörer och det är systemtekniker och så vidare. Det gäller bara hur får vi ett system där den här matchningen faktiskt kommer att börja fungera, för den funkar inte idag. Det tycker jag är den stora utmaningen också. Jag kan stanna där så länge. Tack för det. Malin, vad tänker du när du hör det här och reflekterar över framtiden? Jag tänker att vi pratar om den demografiska utmaningen och hur vi ska lyckas med framtidens välfärd. Och jag tror att det handlar om att få mer arbetade timmar. Mm. Och det kan jag känna kanske inte riktigt kommer fram. För att det handlar om att få människor i arbete. Och jag blir så glad när man hör dig, för att det är exakt så vi måste tänka. Du visar också sysselsättningsgraden bland utrikesfödda, där man kan se att de som har eftergymnasial utbildning, där ökar det. Men de som har endast förgymnasial utbildning, där minskar det. Och då ska man veta att vi står inför en ny situation där ungefär 60% av de som kommer nu endast har förgymnasial utbildning. Och då tänker jag att jag tror att att möta det här och skapa tillväxt är att tänka precis som du gör. I Sverige idag så är man 6 år när man inte kan läsa och skriva. Vad är Sveriges plan för människor som är 45 år och inte kan läsa och skriva? Jag skulle vilja se din typ av skolverksamhet på flera nivåer. Att man anammade det här i folkhögskolor, i eftergymnasial utbildning. Man kan, SCB har räknat på vad det kostar och få en svensk person genom utbildnings Sverige kan man väl säga, tills vi får en människa produktiv och i arbete. Ja, det är ungefär 6 miljoner. Och så räknar man med att föräldrarna lägger till 1 miljon. Så det är 7 miljoner. Om vi lägger 1 miljon på människor som kommer hit för att få dem i arbete, så har alltså vi gjort en samhällsekonomisk vinst på 6 miljoner. Men det kommer liksom inte gå att knäppa med fingrarna och tro att vi kommer skapa sysselsättning med alla människor som har kommit hit om man inte ens har en utbildning. Om det måste vi våga prata. Och man måste göra precis så som du säger. Man måste låta människor få tillgodose sin potential. Man måste ställa krav. Man måste ha höga förväntningar. Jag har en döv dotter. När hon var 3 veckor så var jag på ett universitetssjukhus. Då sa de till mig att jag var tvungen att ha realistiska förväntningar. Det gjorde att det universitetssjukhuset inte fick operera min dotter. Hon har idag cochleaimplantat, går på en vanlig förskola.
För jag tänker att hur kan en människa bestämma sig för människors potential bara genom att titta på dem? Och jag känner att det är lite så som vi behandlar människor som kommer hit. Vi har redan bestämt oss för potentialen. Och det är därför så härligt att höra dig. Jag tror att det är precis så vi kommer skapa tillväxt. Vi tror på människor, men vi kommer ställa krav och ge människor möjlighet att nå de här högt ställda kraven genom utbildning. Och det sa ju du också, Mattias, att alltså det är utbildningen som kommer vara avgörande för om vi ska lyckas och klara den demografiska utvecklingen och framtidens välfärd. Mm. Ja, framtidens välfärd det vill vi ha. Och 40-talister ska gå i pension och 50-talister ska gå i pension. Hur många, så de här siffrorna som du säger, Mattias, är det realistiska tal eller om hur många nya vi måste ha i sysselsättning? Och du tror ju inte på att de kommer att födas i Sverige, utan du ser ju att vi måste ha en invandring. Alltså, talen är ju realistiska utifrån de liksom, beräkningar som vi gjort. Sen måste ju den verkliga realismen komma till hur jobbar vi då med att ta tillvara potentialen bland de som kommer. Mm. Och det kan man ju se utifrån dagens system så har vi ju inte hanterat att göra det. Så att vi kan ju inte liksom, ta emot utan att ha väl fungerande liksom, processer. Och här behöver vi se en ganska så stor liksom, omdaning på hela den här ytan. Tittar vi, liksom, lägger vi då Arbetsförmedlingens uppdrag som är ett arbetsmarknadsperspektiv så kan vi liksom, inte reducera den här utmaningen till att bara handla om arbetsmarknaden. För det finns så många fler värden som måste komma in i detta. Det finns många rättigheter som måste tillgodoses när personer kommer till Sverige. En sån fundamental rättighet är ju först rätten till boende. Vi har ganska stora problem med att jobba för att personer ska komma i arbete eller utbildning om man inte har något så basalt som rätten till sin bostad. Och det får ju liksom konsekvenser naturligtvis för den person som är inskriven hos oss på Arbetsförmedlingen, men det är ju mer långtgående konsekvenser för deras barn och andra som personer som de bor med. Sen har vi rätten till hälsa, vi har rätten till utbildning, så det finns ett helhetsgrepp som vi måste liksom våga prata om, som du också berör, att vi måste ta helheten för att kunna liksom komma till bukt med detta. Kristina? Ja, det var det jag tänkte egentligen begära ordet för. Jag tycker att man måste ha ett helhetstänk på den här samhällsutvecklingen. Hur tar vi tillvara på den här möjligheten eller den här kompetensen som nu kommer till vårt land? Och hur får vi se till att ta vara på den kompetensen som finns i vårt land, det som vi inte gör idag? Vi kan se hur vi i vår sydsvenska region har en lägre sysselsättningsgrad bland en rad grupper som jag tog upp innan. Vi måste hitta ett utbildningssystem som faktiskt fångar detta. Det livslånga lärandet måste bli verklighet för alla. Och förväntningar, jag håller helt med Malin där, det måste ställas höga förväntningar på alla. Eller egentligen som du säger, alla måste kunna förverkliga sina drömmar. Och hur skapar vi det bästa utbildningssystemet för det? Men också att man ska kunna under hela resan, under hela arbetets gång kunna också vidareutbilda sig. Många vägar ut i arbetslivet, det tror jag är avgörande. För att vi har våra företag i Sydsverige ropar ju efter kompetent arbetskraft. Vi har den paradoxala situationen i Blekinge där de skriker efter arbetskraft i industrin. Samtidigt så har vi inte rätt kompetens på de som är arbetslösa. Eller så hittar man inte den kompetensen, skulle jag vilja säga. Jag tror den finns i stort, inte minst i den gruppen nyanlända. Men vi har ett system idag som där det tar en alldeles för lång tid att etablera sig på svenska arbetsmarknaden. Genomsnittstiden säger man nu är 12 år. Vi tappar hur mycket tillväxtmöjligheter som helst och därmed också välfärd. För grunden för att vi ska ha en tillväxt är ju faktiskt att vi ska kunna ha ett välstånd och välfärd och kunna ta hand om alla den här demografiska förändringen. För det är ju det som krävs. Det här med 3.0 eller vad det sa, 3.0% eller 3.0 i den, det kommer ju inte hålla. Vi måste ju, det kräver inte bara att vi har fler som flyttar in i vårt land. Det kommer vi att behöva fortfarande. Men vi måste också ta vara på öka sysselsättningsgraden och förvärvsfrekvensen bland de som finns här idag. Och där finns ju många även tidigare som har bott här länge som inte är inne på arbetsmarknaden som du beskriver. Jag träffade en, hörde talas om en läkare går hemma som har varit i Sverige 2 år. Han har 11 års utbildning, läkarutbildning till specialistutbildad läkare. Men har först nu efter 2 år fått en praktikplats. Vi har inte råd att inte ta vara på den kompetensen. Och här krävs systemförändringar. Här krävs framförallt samverkan mellan kommuner, landsting, regioner, myndigheter och företag att ta ett samlat grepp över detta. Det kan inte vara som det är. Nej, jag förstår. Men då handlar det om kompetens. Det handlar om utbildning. Men då har vi ju misslyckats. Ja. Vi har inte gjort det rätt, eller?
Nej, uppenbart inte, men det kanske mer. Det har säkert funkat i vissa sammanhang, men jag tror att vi står inför en nödvändig renässans kring hur vi jobbar med att ta vara på människors kompetens överhuvudtaget. Hur man får ett inkluderande samhälle, men också ett Sverige som håller ihop. Ett Sydsverige som faktiskt där vi kan få tillväxt i hela vår geografi. Nu har vi en jättemöjlighet i och med att många av de nya länderna har ju faktiskt merparten per capita bor ju på landsbygden. Det är den andra stora utmaningen vi har, den enorma centraliseringen till våra storstadsområden. 20% av alla nyanländer bor ju i landsbygdskommuner. Det är världens möjlighet för faktiskt också landsbygden att kunna utvecklas. Men det handlar om att det ska finnas, där finns ju bostäder, men det handlar också om att de ska kunna få tillgång till arbete. Och då måste vi också öka möjligheten till att resa inom våra regioner. Och där finns det mycket kvar att göra. Du ville komma in här nu, Mattias. Ja, alltså, jag tror att vi har ett problem med att vi inte alltid är så bra på att anpassa våra system och processer utifrån den verkligheten vi har här idag och de människorna som vi faktiskt är satta att tjäna. Och ett sådant problem som vi har är nog liksom, om vi pratar liksom integration eller etablering eller samexistens, att vi jobbar allt för mycket i sekvenser. Vi gör inte saker och ting parallellt. Och här skulle jag vilja, vi sätter oftast ganska stort värde vid liksom språk. Och genom att göra det så skjuter vi ganska mycket insatser på framtiden. Vi ser idag att det kan vara svårt att få komma in på en komvuxutbildning, det kan vara svårt att komma in på universitet och högskola om man inte har avklarat en viss nivå på sin SFI. Och så kan vi inte ha det, för då har vi liksom tappat bort liksom och förlorat människor under flera år, och kompetens är ofta en färskvara. Här måste vi istället hitta liksom metoder och arbetssätt som gör att man kan tillgodogöra sig en komvuxutbildning eller en kompletterande läkarutbildning på sitt eget språk, så att vi kan göra saker och ting parallellt, för på så sätt kan vi också underlätta språkundervisningen. Och där måste vi på något sätt rannsaka oss och ställa mer krav på varandra, tror jag. Malin, vill du komma in? Jag håller inte riktigt med här. Jag tror ju inte att man kan liksom ta bort det här språkkravet, men jag tror att man ska hjälpa människor till språk. På ett helt annat sätt. Det här handlar också om det här med höga krav. Sen måste man ju få, alltså vi har väl lagt upp undervisningen på helt fel sätt. Vi måste ju visa på vikten av, om jag återigen ska koppla till min döva dotter, så hade hon att välja på att kunna teckenspråk, och det är väl jättefint och vackert, men det är ju ganska bra om man har en mottagare när man kommunicerar. Så jag kände att det var viktigare för henne att lära sig svenska språket, och jag tror att det här, man kan säga att nej, vi ska ta andra vägar, men om man ska få det här sociala och kulturella kapitalet som Milan pratade om, så kan vi säga vad vi vill, men vi måste ändå förhålla oss till verkligheten och skapa de möjligheterna för att kunna ställa de kraven vi pratar om. Så jag skulle vilja gå tillbaka till, alltså, Sverige är ju lite så här, vi fokuserar på ett problem i taget. Det är miljöfrågan eller så här. Och nu så vill vi gärna, lite som du sa, att vi smetar ut det lite. Utbildning. Det är så vi kommer lyckas. Utbildning. Så att om man ska göra en enda sak, så ska man satsa på utbildningen. Mattias ville komma in där, var kanske ett genmäle där mot Malin. Ja, men jag vill inte på något sätt liksom värdera ner vikten av att liksom i Sverige kunna prata svenska, men vi kan inte vänta på att man kan göra det. För det vi kan se ett problem idag när vi ska exempelvis validera utländsk kompetens är att vi oftast trillar ner i att vi dömer ut människor för att de inte pratar svenska. Vi kommer inte än så långt att vi validerar den kompetens som de faktiskt har. Och där måste vi jobba parallellt. Sen så måste liksom svensk undervisningen och svensk liksom kompetensen få växa parallellt med att man också utvärderar någons kompetens. Vi kan korta ganska långa ledtider, inte minst i exemplet med läkare, så kan vi korta ledtiderna enormt om de kan få göra de här första proven och visa sina kunskaper på sitt eget språk istället för att vi väntar på att de kan göra det på svenska, för då har vi liksom inte validerat deras yrkeskunskaper. Så att jag tror att egentligen vi tycker lika, men jag tror att vi måste jobba parallellt. Det är det viktiga. Vi kan inte vänta. Kristina, sen vill jag få in dig, Mila, och fundera på det här resonemanget. Men Kristina nu. Jag har återigen till rubriken. Sveriges möjligheter kring sysselsättning och tillväxt. Det handlar självklart om utbildning, men det är så mycket mer. Det finns mycket kompetens i vår region som vi inte tar tillvara på. Och då måste vi hitta system som gör det. Sen måste man naturligtvis jobba med utveckling. Men jag skulle vilja säga det också. Vi får inte underskatta det här med bostadsfrågan som du också lyfter. Ta bara Malmö som jag tror ska behöva bygga över 20 000 bostäder här de kommande 10 åren. Är det möjligt? Hur har vi system för det? Människor med kompetens och människor som vi ska utbilda måste också ha någonstans att bo. De måste också kunna ta sig till och från de här jobben. För jag tror att
ska man kunna bo och verka i vår sydsvenska region så måste man också kunna bo på ett ställe och jobba på ett annat ställe. Det handlar om kompetensförsörjning till våra företag, att också stärka sig i kunskap och så vidare. Då måste man också se helheten, tycker jag, så vi inte fastnar i det här bara utbildningsspåret. Det är jätteviktigt och hur vi går vidare med det. Men vi måste se frågan hur Sydsveriges tillväxt och sysselsättning ska öka i ett lite bredare perspektiv, tycker jag. Det finns fler faktorer som är viktiga där. Det kallar vi för flerkärnighet. Man ska bo på flera ställen, ja, och resa däremellan. Hur knyter vi ihop gärna med kollektivtrafik? Ja. Men Milad, du som då är rektor, du som har en, tror jag, lite annorlunda approach till ditt rektorskap än kanske andra rektorer i Sverige har. Hur kom du på det här överhuvudtaget att se ditt mål, din vision eller mission kanske för framtiden, att just ha det här med skola, gemenskap, för att vilja och också sätta krav? Intressant fråga, och jag håller med om mycket som det har sagts. Vi behöver ha ett helhetssyn, vi behöver ha parallella processer, och det har vi försökt modellera med Järvaskolan som ett exempel för hur man kan göra det här i konkret form, riktat då på unga människor och sen familjer. Och vad vi har försökt skapa är en gång i tiden i det här landet hette skolan mitt i byn, och hela skolan användes som en lokal och mötesplats och samlingsplats för människor att mobilisera sig och organisera sig på olika sätt, utvecklas, lära sig och hitta jobb, hitta möjligheter, hitta förutsättningar, lära sig språket exempelvis. Så för min egen del så är min passion just miljonprogram och förortsområden, och vad vi har försökt göra är att skapa just skolan mitt i byn. Alltså kontakt med föräldrarna, våra partnerföretag, de utbildar föräldrarna i IT-språk, försöker ge dem arbetsmarknadsmöjligheter i olika former, samarbeta med Arbetsförmedlingen till exempel, andra aktörer och organisationer som kan då hjälpa till. För skolan är ett nav som är viktigare än vad vi tror i det här landet, tror jag i alla fall. För vi identifierade skolan just som den lagstiftade obligatoriska institutionen som alla barn är tvungna att gå till. Och då har vi access till barnen under dagtid, eftermiddag, kanske kvällar, access till de här föräldrarna som har de här behoven under många år. För att vi har massa sociala projekt och insatser som är projekt som dör ut efter 1-3 år. Eldsjälar bränner ut sig, finansiering tar slut, man mäter inte det ordentligt. Så vad vi har försökt göra är att skapa en mätbar modell som kan återskapas. Inte bara som en grundskola utan andra institutioner också. Vi har till exempel, i mitt rektorskap har jag anställt en person som är en samverkanschef på skolan. Som är en kombination mellan en SYV och en samverkanschef som universiteten har, som ska hela tiden hålla utkik över vad har samhället för möjligheter och förutsättningar. Hur kan vi få in det till de här barnen? Hur kan vi få in det till de här föräldrarna och hela tiden vara uppdaterad och aktuell? Så därför startar vi just den här institutionen, för att vi tror att det är, enligt mig i alla fall, den ultimata lösningen för hur man kan skapa ett mer inkluderande samhälle. I samexistens. Ja, exakt. Det är bra. Mattias, du vill komma in här. Ja, jag vill ju egentligen bara liksom verkligen skriva under på vikten av det som du representerar och pratar om, att man gör de här satsningarna i skolan. Mm. För tittar vi, alltså, ungdomsarbetslösheten går ner, men den gör inte det för ungdomar som har utomeuropeisk bakgrund. Vi ser också att de som har utomeuropeisk bakgrund är överrepresenterade bland de som inte har ett fullständigt gymnasium. Och jag är också lite orolig i ljuset av alla de ensamkommande barn som har kommit och fortsätter att komma. Att om vi inte tar tillvara på den här tiden som de kommer inledningsvis, så riskerar vi att hamna i en situation att de här ungdomarna blir framtidens nya långtidsarbetslösa. Så här får vi inte göra felinvesteringar. Så att jag vill bara liksom verkligen stryka under på vikten av det. Malin? Nej, men jag tror att du har helt, jag skulle önska bara att det fanns fler sådana som dig och att det fanns fler svenskar som vågar vara så här tydliga.
Det kommer. Ja, det är bra. Du får vara lite ambassadör för oss andra. Nej, men jag tror att du är helt rätt. Och jag tror att det här med att man måste ha en ny syn på svensk utbildningsväsende. För precis som jag sa innan, att vi har en kultur att alla går igenom skolan och att det ska ske vid en viss ålder. Mm. Och nu står vi inför ett samhälle där liksom inte det här stämmer. Man kanske inte är 5 år när man har liksom gjort det här. Och då måste vi möta det. Och om det måste vi prata. Och vi måste göra precis så som du gör. I Jönköping har vi startat ett projekt ihop med Arbetsförmedlingen där vi försöker se vägen till jobb. För lite som du säger så gör man väldigt mycket idag de första 1,5 åren. Och sen möjligen lite precis innan man kommer in i jobb. För det är lite då man kan nå medial uppmärksamhet i Sverige. Det är rätt tråkigt att göra saker år 7. Och jag tror ju att man måste ha en länk hela kedjan, för att det är svårt att hoppa höjd om man inte vet vart ribban ligger. När man ska liksom komma till jobb så bör man veta systematiskt att man har liksom tagit sig förbi olika nivåer, för att annars orkar man inte. Det är inte så roligt att komma hit och veta att det kommer ta ungefär 14 år för att komma jobb. Alltså, hur håller man motivationen uppe i 14 år? Då måste man ju känna delmål på vägen, och det är lite så du resonerar. Så måste vi börja tänka, och där har vi funderat på hur kan vi som region gå in. Vi kan ju lika gärna gå in med våra insatser år 7. Vi behöver inte gå in år 1. Utan hur får man hela kedjan? Och hur skapar man då? Hur lyfter man människor hela vägen till jobb? Men det är, jag tror återigen, det är utbildningen som kommer vara kärnan i att klara den demografiska utvecklingen och klara framtidens välfärd. Mm. Okej, och samtidigt så har vi då en PISA som pekar på att vi har inte någon vidare bra höjd på alla de här PISA-utvärderingarna. Vi har problem med vår skola. Vi pratar om skolan, och nu får vi se här om vi kan lösa det. Och vill du komma in på den frågan också? Ja, jag vill knyta an till det som ni säger kring just vikten av en gymnasieutbildning. Där går vi på något sätt vattendelaren för att överhuvudtaget ta sig in på arbetsmarknaden. Vi ser ju det egentligen i alla grupper, även inrikesfödda. När vi Skåne Blekinge till och med ett av de regioner i landet som har den högsta ungdomsarbetslösheten, även om den går ner nu. Men vi fick ju till och med fått särskilda EU-medel, för vi hade en genomsnittlig ungdomsarbetslöshet på över 25%. Det är förödande, inte minst för ungdomarna själva, men det är också en otrolig förlust för landet om vi inte får se till att få ge dem ett gymnasieutbildning och se till att de också kommer in på arbetsmarknaden. Samma sak ser vi med de utrikesfödda. Tyvärr är det inte bara så att det är de som har låg utbildning. Det är även de som är välutbildade som står längst bak i arbetsmarknaden som inte får jobben. Och då handlar det faktiskt också om ren och skär diskriminering många gånger. Som vi också måste orka diskutera. För även om man är välutbildad och kommer att ha utrikes, det kan vara att man har utrikesfödda föräldrar eller att man är född själv utrikes, så har man svårare att komma in på arbetsmarknaden. Så det här är en rad olika. Det handlar om att man ska få det här samexistensen, det inkluderande samhället för alla egentligen. Och då tror jag också vi måste, om vi skulle gå in på skolpolitiken, då kan vi inte börja sortera upp barnen redan från förskoleåldern. För det skapar vi också de socioekonomiska obalanserna i samhället. Vi måste ha ett jämlikt samhälle där alla för möjligheten att utvecklas utifrån sina förmågor och också ta vara på den potentialen som finns hos varenda unge i hela landet. Vare sig man är född i Karlskrona, i Pajala eller i Bagdad eller i Aleppo. Det är det handlar om. Det handlar om det här medmänsklighet, att se varje människas möjligheter. Och då krävs det massor på alla politikområden, men det hinner vi nog inte diskutera här i det här seminariet. Men jag måste säga helheten, men utbildningen det är grunden egentligen. Sen är det många andra faktorer. Men för den enskilda så är det absolut utbildning som är det viktigaste. Jag tänker, du säger PISA-resultaten sjunker. Jag är ursprungligen matte- och fysiklärare på gymnasiet. Ja, jag vet. Ja. Och jag tror att kärnan även bland svenska ungdomar och barn är höga förväntningar och tydliga krav. Mm. Det är därför vi har dåliga resultat. Mm. Och det är någonting som du pratade väldigt tydligt om. Mm. Förväntningar, och det leder till krav. Mm. Men det här är din passion nu. Men du har säkert någon tankar ytterligare. Är det gymnasieskolan som en fortsättning på? Eller ska du etablera dig på andra platser än på Järvafältet? Vi har tankar om, eller vi har inte bara tankar utan vi har en plan. Man brukar säga så här att den viktigaste variabeln för huruvida det kommer gå bra för en ung människa eller inte bra för en ung människa är gymnasiebehörighet. Mm. Där ungefär 12,8% av varje årskull hamnar i det vi kallar för livslångt utanförskap, för att de inte går ut högstadiet med fullständiga betyg.
Och därför har vi startat just en högstadieskola till en början. Forskning visar att den bästa utvecklingen kan man få genom att ha en och samma skola från förskolan till årskurs 9. För då kan man samarbeta med föräldrarna under en långsiktig process. Man kan lära känna barnen, man kan göra smidiga övergångar. Man vet vilka barnen är. Så det är vårt mål framöver. Sen har jag ju stora visioner och grandiosa drömmar om att påverka skolpolitik, skolstruktur och skolsystem i de här frågorna. Över så här, vad bör den här institutionen handla om? Alltså, vad bör innehållet vara? Vad bör syftet vara? Är det bara att utbilda barnen eller kan vi integrera andra processer i skolan som institution? Vilket jag tror att vi kan göra. Att det kan vara en mötesplats, samlingsplats, en plattform, ett nav. Och rörande den här frågan om diskriminering, så det är en väldigt angelägen fråga för mig. Och jag har levt den här verkligheten och mina föräldrar har diskriminerats trots att de har akademisk bakgrund. Väldigt hög akademisk bakgrund. Och för vårt samarbete med den övriga sektorn, övriga samhället, så har vi gjort så här att alla våra partnerföretag, vi betonar ordentligt över att det är ingen välgörenhet ni håller på med. Att ni ska vara coacher, mentorer, gästföreläsare, studiebesökshavare för de här barnen. Utan det här är kompetensförsörjning, det här är innovation, det här är mångfald, det här kan bidra till er. Så vi är väldigt måna över att i våra avtal med våra partners alltid betona över att ni behöver de här människorna. Alltså ni behöver för att utvecklas, för tillväxten, för innovationen. Så det här är en överlevnadsfråga också. Och en rättighetsfråga av att alla förtjänar att få sysselsättning, bostad, ses som en potential. Mm. Och då kommer vi in på det här med den regionala kontexten. Hur ska vi få det här att lämna stadsdel och kommun och att vi vågar tänka i en större geografi? Är det någon som vill börja reflektera över det? Tänker du rent generellt eller just med den här utbildningstanken? Utbildningen, för vi pratar oftast om att ibland så är skolan kanske för inlåst i en kommun, att man skulle behöva utbildningsplatser som är möjliga att nå i en större geografi än en stadsdel eller en kommun. Alltså, det är ju helt rätt och det är som det, vi måste jobba åt det. Alltså, tyvärr så är det ju så att vi i regionerna inte riktigt styr hela Sverige även om vi gärna skulle vilja det. Så det här är ju vi behöver ju jobba nationellt för att ändra detta och man behöver se att allt kanske inte kan finnas överallt utan att man kompletterar varandra istället för att kunna bredda sig och ha de här olika spetsutbildningarna och olika arbetsområden där man kan nischa sig på den fackkunskapen som man behöver. Jag tror att det kommer komma. Faktiskt, mer och mer, för det är det enda sättet och det är det vi ser i Jönköping när vi ska jobba den här långsiktiga så ser vi att det är precis, vi måste liksom se vad finns i vårt närområde, vad är det för kompetenser vi kan nyttja, vilka utbildningsinsatser görs, hur kan vi slå ihop de här, hur kan vi lägga pusslet? Kristina? Ja, nej, det är ju inte de administrativa gränserna som ska sätta hinder för människors möjlighet att kunna utvecklas och förverkliga sina drömmar, men vi kommer tillbaka till det. Man lever ju faktiskt mycket mer funktionellt idag och i större regioner och det jag försöker komma tillbaka till det, vi har möjligheter, vi behöver varenda person som har kommit hit här nu och vi behöver ta vara på varenda person som finns i vårt Sydsverige. Och hur gör vi det på bästa sätt? Och då tänker man inte kommungräns eller ens länsgräns utan man lever lokalt, alltså man bor lokalt men verkar kanske globalt. Och det tror jag att vi måste skapa förutsättningar i vår region. För hur kan man leva ett globalt liv fast jag bor på landsbygden faktiskt? För det, vi har inte berört det så mycket men det är ju också en jätteutmaning. Inte minst för egentligen alla i den här sydsvenska regionen utom Malmö, Lund och Helsingborgsområdet så lever ju faktiskt i en ganska glesbygd per definition. Och hur ska hela vår sydsvenska region kunna utvecklas? Då är det ju egentligen oberoende var man bor så ska man kunna utvecklas och antingen pendla men också utbilda sig. Det kan ju utbilda dig egentligen i hela världen idag med dagens teknik och så vidare. Men hur skapar de bästa förutsättningar för att alla ska kunna få möjliggöra det? Det tycker jag är en utmaning för oss. Och en uppgift skulle jag vilja säga. Milad, ditt upptagningsområde, de här eleverna och de föräldrar som du, för du kommer ju också ha föräldrarna med aktivt låter det som. Kan man då klara det och ha en stort geografiskt upptagningsområde eller ska man bo, som du säger, med skolan mitt i byn? Även om byn vågar vara Järvafältet eller vad det nu kan vara. Hur går det?
Jag tror att som skola och institution så bör man, vi har gjort en modell som kan skalas upp, som är transparent, som andra kan ta del av, oavsett om det är kommunala eller fristående skolor. Så vad vi har försökt göra är att betona över att vi kan inte bli för stora som enskild aktör, utan vi behöver samverka med andra aktörer som har kanske liknande tänk eller annat tänk, men på sitt eget sätt som också är bra. Så för vår egen del så vill vi inte bli för stora som aktör, utan hellre skapa modeller som är skalbara och som kan återskapas. Så du har inga tankar på att starta skola på andra platser? Vi har tankar, men vi får se hur det utfaller sig. Ja, ja. Lars, det är min långa kamrat där nere. Han har en mikrofon om det är någon som skulle vilja ha en kommentar eller en fråga. Varsågod, vi börjar där. Gärna namn, vem du är så där innan frågan kommer. Ja, jag heter Malin Wild Persson och jag är utvecklingsledare för de sex nordöstra kommunerna. Och jag funderar lite på det här med att det är så att vi faktiskt har en skola och alla förutsättningar egentligen för att ställa de här kraven på våra elever, oavsett om de är svenskfödda eller utlandsfödda. Och man kan fundera på varför gör vi inte det? Varför har vi inte gjort det? Vi borde ha gjort det. Varför har politikerna inte gjort det? Det är min ena fundering. Det andra är, om jag tar bara för våra sex kommuner, så har vi ju väldigt många små samhällen där skolan är mitt i byn. Och vad gör vi för att nyttja det som redan finns i form av eldsjälar, duktiga lärare, inspiratörer? Se till att där finns den senaste tekniken i form av bredband eller i form av infrastruktur. Så att vi inte bygger parallella system med det som då är nytt och spännande, istället för att göra det som är gammalt, nytt och spännande. Tack. Kristina var först upp med fingret, men jag såg att ni andra också vill vara med. Du får börja. Ja, jag är jätteglad för den frågan, att du lyfter det perspektivet. För återigen, möjligheter för Sydsveriges tillväxt eller utveckling och för den landsbygden. Att ha en sammanhållen landsbygdspolitik är ju en möjlighet också nu när vi ser hur landsbygden faktiskt också får en ökad befolkning. Landsbygdsutredningen som nu sitter, den parlamentariska utredningen, har kommit med ett antal rekommendationer i ett delbetänkande här, där man just en viktig punkt är hur tar vi vara på civilsamhällets styrkor som finns runt om i hela landet i den här situationen. En jättemöjlighet. Det andra är ju bredband, är en förutsättning för att man ska kunna ha en, både gå i skolan och ha tillgång till den bästa tekniken, men också för att kunna driva företag. Och det är ju också att man ska få en fortsatt ökad befolkning i de här områdena, eller på landsbygden. Det handlar om kompetensförsörjningen även där. Jag ska kunna bo på landet och kunna tillgodogöra mig en högskoleutbildning genom att ett lärcentra faktiskt är kanske kopplat till folkbiblioteket i skolan eller och så vidare. Så att jag skulle säga att möjligheten med den stora inflyttningen till vårt land är en möjlighet för vår landsbygd att faktiskt också kunna leva. Vi ser just att de här små skolorna är ju, det kan bli en renässans för de många har varit nedläggningshotade och nästan varit nedlagda, som man har öppnat upp igen. Ja, du får gärna, men det är inte detta som jag trodde skulle handla om också. Det är möjligheter med de här nya människorna, både för landsbygden men också för våra företag. Så att det hänger faktiskt ihop, hela den här politiken. Vi har möjligheter, vi ska ta vara på den på bästa sätt. Tack. Milad? Jättebra fråga. Och från vår sida så brukar vi betona någonting om att, som inte pratas så mycket om när det gäller skolpolitik och sådana här typer av frågor, det är att vi har satsat extremt mycket på att ha ett jättebra ledarskap i skolan. För det ledarskapet kan genomsyra en organisation och det ledarskapet kan inbegripas av allting du säger och som du behövs, vilket är sant. Så. Och det är just att vi behöver skapa en ny form av... vi har ett paket, om man ens ska kalla det, att med x antal miljoner kronor, i det här fallet ungefär 10 miljoner kronor, så skulle man kunna starta en ny skola eller påverka en annan skola. Och det är väldigt lite pengar om man ska prata strukturer och det stora hela. Och det är där vi försöker påverka politiken, av att vi kan påverka alla skolor i Sverige att bli på ett bättre sätt, eller de som är utsatta på olika sätt, att kunna förnyas på det här sättet. Och gällande bredband, vi anser att det är en demokratisk rättighet att människor ska kunna mobilisera sig och kommunicera på det här sättet. Så vad vi har gjort är att vi har angripit ett företag som kommer ge oss
simkort till alla datorer som barnen får. Vilket gör så att de har internet var de än går. Så det är inte ens wifi. Utan de kan till och med ta med sig internet hem och dela det med familjen. För om de inte har internet hemma till exempel. Så vi har alltid haft ett rättighetsperspektiv över så här att vi måste bygga upp en skola baserat på ett rättighetsperspektiv över vilka rättigheter behöver tillgodoses för de här barnen och hur kan vi förverkliga det tillsammans med det hela samhället. Så jättebra fråga. Tack för det. Malin? Ja. Alltså, jag tänker att eftersom jag är en av två politiker här så ska jag väl kanske svara på just den delen. Och vi pratade innan om att det var viktigt med självkänsla och självinsikt och självrannsakan. Och då är väl det korta svaret att politiker är lite fega och vill bli omvalda. Så därför så gör man inte det här, för det är känsligt att ställa krav. Alltså vi är lite, alltså man, skämtsamt brukar man ju kalla Sverige för landet mellanmjölk. Liksom. Vi vill gärna flyta där lite lagom under radarn. Men jag tror att det är precis så här man måste tänka, och det gäller ju alla barn. Men vi har ju organisationer i Sverige. Vi har ju byggt upp ett skolsystem. Vi behöver bara modellera det. Så det är ju precis som du säger, det går inte att ha parallella system. Men det krävs ett tydligt ledarskap. Det krävs att vi vågar börja ställa krav igen, som vi faktiskt har gjort i svensk skola förr om åren, men inte gör längre. Så att det, jag känner inte att det handlar om antingen eller, utan det är både och, att man behöver få ihop det här. Men att man får in lite nytt tänk i, för vi, ibland har vi kanske stelnat lite i svensk skola. Vi behöver vitaliseras. Bra, det får bli slutordet, för nu är tiden ute. Tack Kristina, Milad, Malin och Mattias för en väldigt spännande diskussion om vår framtid som utmynnar i att utbildningen måste ha en tydligare kravprofil med bra ledarskap och skolan ska vara mitt i byn. Tack ska ni ha.